Tack, fru talman. Jag var inte helt nöjd med tidigare svaret jag fick av Ola Johansson, det vill säga jag fick ju inget svar egentligen. Alltså det är ju så att även Moderaterna tillsammans med hela alliansen har ju ett mål om att de vill ha aktiva konsumenter på välfungerande marknader eller någonting ditåt. Men just det här med aktiva konsumenter, hur ska man kunna vara aktiv konsument när man samtidigt säger nej, åtminstone tidigare har man sagt nej till de förslag vi har lagt fram om att man ska ange ursprungsland på varor och inte bara skriva inom EU. Om att man ska ange köttets ursprung på menyerna så man vet var köttet kommer ifrån när man beställer även på restaurang. Ni har sagt nej också till att alkoholhaltiga drycker ska uppge innehåll utan ni tycker att det fungerar bra om jag har förstått rätt så som det fungerar nu inom EU. Men hur ska man då som konsument kunna göra aktiva val om man inte får informationen så att man kan göra aktiva val? Tack. Tack. Cecilie Tenfjord-Toftby, varsågod. Tack så mycket, fru talman. Jag ska inte åta mig att svara på Ola Johanssons vägnar. Det tror jag att han klarar mycket väl själv, fru talman. Jag håller med om att informerade och upplysta konsumenter, där finns det kraft. Jag vill tala utifrån bostadspolitikens område sedan det var där jag fokuserade mitt inlägg. Och där vill jag återigen titta på vad som händer i mitt forna hemland Norge, där man faktiskt har inriktat politiken på att styrka konsumenten, den som ska bo, den som ska hyra, den som ska köpa. Jag inser också att det är helt omöjligt, fru talman, att lyfta ur ett lands politik inom ett område och sätta in det i ett annat land. Men jag tror och är helt övertygad om att det rätta är att faktiskt lyfta blicken, se ut i världen, även inom EU, och se hur gör man för att på bästa möjliga sätt lösa konsumenternas utmaningar, nämligen ge konsumenten makt, ge dem möjligheten att välja. Då kommer vi också få en marknad som fungerar. Tack. Mikael Eskilandersson, varsågod. Tack, fru talman. Ja, jag hade inte möjlighet att begära replik på någon tidigare, så därför blev det ju Cecilia Tenfjord-Toftby som jag får ställa mina frågor till. Men jag tycker fortfarande att jag egentligen får något svar på det här. Men om vi nu vill ha konsumentmakt och vi vill att konsumenterna ska kunna göra aktiva, medvetna val, hur ska man kunna göra det när ni säger nej till att ange ursprungslandet? Hur ska vi kunna göra det när ni säger nej till att ange köttets ursprung på menyer? Och när ni säger nej till att alkoholhaltiga drycker ska faktiskt redovisa vad de innehåller. Hur ska jag kunna välja vilket vin jag ska ta på Systembolaget när det bara är vissa viner som skriver ut vad de innehåller? Vissa skriver inte alls och de flesta skriver bara om det särskilda ämnen. Alltså hur ska jag kunna välja som konsument utan att veta? Om jag vill välja bort ett land måste jag få lov att göra det. Även om det landet råkar ligga inom EU. Men det står bara producerat inom EU. Tack. Tack. Slutreplik. Cecilie Tenfjord-Toftby, varsågod. Tack, fru talman. På samma sätt som du har möjlighet att välja bort saker så har du också möjlighet att göra ett aktivt val. Det som Eskil Andersson efterfrågar här är ju faktiskt möjligheten att göra ett aktivt val. Och jag vill påpeka att vi faktiskt har möjligheten att välja det som vi vill ha. Du kan välja det vinet som är från Frankrike eller du kan välja det vinet som är från Grekland, självklart. Men det, jag tycker ju också att när det gäller konsumenträtt så finns det också ett visst ansvar som ligger på konsumenten själv. Och jag vet ju också det att, och tycker att LRF till exempel, de svenska lantbrukarna, har varit väldigt duktiga på att lyfta fram svensk kött, svensk producerat mat. Istället för att efterfråga det som du vill välja bort så tycker jag att vi som konsument i allra största grad ska välja det som vi faktiskt vill ha. Och där finns det möjligheter redan idag. En upplyst konsument är också en konsument som tar ansvar. Tack, fru talman. Och då var det replikskiftet avslutat.